Smarta idéer behövs för att företag inom jordbruk, trädgårds- och rennäring ska stärkas på ett hållbart sätt. Vi i Sverige ligger långt fram när det kommer till innovationer och nya lösningar. Men att utveckla dem kostar tid och pengar. Därför finns innovationsstödet som ger 100% finansiering så att du nu kan förverkliga dina idéer. Det här projektet är ett exempel som fått innovationsstöd genom IIP Agri. Jag är delägare i ett lantbruk och där har haft jättestora problem med utgödslingarna från ladugården. Det är alltså linspel som drar en skrapa fram och tillbaka i ladugården och transporterar ut gödseln. Med tiden så blir den här linan sliten och så går den av. Och det här reparationsarbetet är väldigt, väldigt tidsödande. Breakbox är ett övervakningssystem för sådana här linutgödslingar som då känner av att linspelarna fungerar som de ska. Blir det ett linbrott, då känner Breakbox av det. Och då stänger den av hela systemet och ger en larmsignal ut. Då blir reparationstiden väldigt, väldigt kort. Plus att vi får en bättre och renare miljö för djuren när vi kan göra en snabbare reparation. Innovationsstödet har möjliggjort utvecklingen av den här produkten. Det finns inget annat stöd i Sverige där du kan få full finansiering till material, till konsulter och men framförallt till egen tid. Det är en unik möjlighet. Har du också lösningen på ett problem? Sök pengarna och var med i utvecklingen. Läs mer på landsbygdsnätverket.se/EIP. Smarta idéer behövs för att företag inom jordbruk, trädgårds- och rennäring ska stärkas på ett hållbart sätt. Vi i Sverige ligger långt fram när det kommer till innovationer och nya lösningar. Men att utveckla dem kostar tid och pengar. Därför finns innovationsstödet som ger 100% finansiering så att du nu kan förverkliga dina idéer. Det här projektet är ett exempel som fått innovationsstöd genom IIP Agri. Av det lammkött vi äter i Sverige så producerar vi bara 30%. Den delen anses ibland vara lite spretig i kvaliteten. Det här har då framförts som ett hinder för att öka efterfrågan på svensk lammkött helt enkelt. Målsättningen som vi har är att vi ska skapa en svensk standard för lammköttskvalitet. Och den här standarden den ska sträcka sig genom hela värdekedjan. Det gör man genom att hitta faktorer som generellt sett höjer kvaliteten. Det vill säga att det ska inte spela någon roll vilken ras man har. Det ska inte spela någon roll vilket foder lammen får. Utan de här faktorerna vi ska jobba med kommer alltid att förbättra kvaliteten oavsett var grundmaterialet är. EIP-stödet har en stor fördel och det är att det är 100% finansiering. Och det innebär ju att vi som då är samarbetspartners i det här projektet, inget av våra företag måste sätta av egna medel i sina budgetar till det här. Och det tror jag har varit en stark drivkraft för att vi verkligen har fått igång det här arbetet. Har du också lösningen på ett problem? Sök pengarna och var med i utvecklingen. Läs mer på landsbygdsnätverket.se/EIP. Smarta idéer behövs för att företag inom jordbruk, trädgårds- och rennäring ska stärkas på ett hållbart sätt. Vi i Sverige ligger långt fram när det kommer till innovationer och nya lösningar. Men att utveckla dem kostar tid och pengar. Därför finns innovationsstödet som ger 100% finansiering så att du nu kan förverkliga dina idéer. Det här projektet är ett exempel som fått innovationsstöd genom IIP Agri. Det finns ett problem med lönsamheten i renskötseln. Förädlingsgraden i ren är låg och det leder på olika sätt till att lönsamheten i renskötseln minskar. Vi vill ändra på det här genom att utveckla 5 stycken premiumprodukter. Det är alldeles nödvändigt att vi gör det här nu, därför att annars riskerar vi att renskötseln försvinner och därmed så försvinner också möjligheterna för samerna att försörja sig på sina traditionella näringar. Det finns inte möjlighet för företag att avsätta den här tiden eller att avsätta de här resurserna överhuvudtaget. Projektet i den här formen, det hade inte funnits utan EIP:s stöd.
Har du också lösningen på ett problem? Sök pengarna och var med i utvecklingen. Läs mer på landsbygdsnätverket.se/EIP. Smarta idéer behövs för att företag inom jordbruk, trädgårds- och rennäring ska stärkas på ett hållbart sätt. Vi i Sverige ligger långt fram när det kommer till innovationer och nya lösningar. Men att utveckla dem kostar tid och pengar. Därför finns innovationsstödet som ger 100% finansiering så att du nu kan förverkliga dina idéer. Det här projektet är ett exempel som fått innovationsstöd genom IIP Agri. Arctic Winery ska ta fram ett mousserande svartvinbärsvin och det ska göras med hjälp av champagnemetoden, vilket ju är det innovativa i det här projektet. Historiskt så har vi haft ganska mycket odlingar och svarta vinbär i både Västerbotten men framförallt i Norrbotten. Men sen av olika anledningar har det minskat och vi har tappat både arealer och odlare. Vi har sett att vi skulle vilja göra någonting för att liksom väcka liv i det här igen, men då gäller det att hitta avsättningsmöjligheter. Och det var väl där det började. Vi ville hitta nu någon form av organisation som gör att det blir en kortare väg mellan odlare och marknad. Och då ville vi hitta någonting som tar lite mer volymer. Och det var så tanken om vin dök upp. Det här EIP-stödet har naturligtvis varit väldigt viktigt för att starta det här projektet överhuvudtaget. Det är en ganska stor satsning att komma igång med och utan det här innovationsstödet så hade vi inte kunnat kicka igång det här i den skala som vi nu gör och vi hade inte heller fått med oss den samverkansgrupp som vi nu jobbar tillsammans med. Har du också lösningen på ett problem? Sök pengarna och var med i utvecklingen. Läs mer på landsbygdsnätverket.se/EIP. Smarta idéer behövs för att företag inom jordbruk, trädgårds- och rennäring ska stärkas på ett hållbart sätt. Vi i Sverige ligger långt fram när det kommer till innovationer och nya lösningar. Men att utveckla dem kostar tid och pengar. Därför finns innovationsstödet som ger 100% finansiering så att du nu kan förverkliga dina idéer. Det här projektet är ett exempel som fått innovationsstöd genom IIP Agri. Fler och fler efterfrågar ju produkter som är ekologiskt hållbara. Och för att kunna skapa till exempel ekologiska ägg så behöver man hållbara proteinkällor. Det saknas idag. Det här kan vi hjälpa till att lösa. Vi använder protein från blåmussla. Och blåmussla är bra dels för att det är väldigt hälsosamt och innehåller de byggstenarna som värphöns behöver. Och dels är det väldigt bra för miljön. Tack vare ett miljömässigt hållbar proteinkälla så möjliggör det äntligen ett 100% ekologiskt foder för värphöns. Och dels är det väldigt hälsosamt, dels så hjälper det ju till att skapa ett friskare hav. Innovationsstödet har inneburit att vi faktiskt kan realisera projektet. Vi har använt det för att ta in kompetens. Alltså alla de som deltar i projektet får lön för sin tid i projektet. Om man går i tanken och vill lösa ett problem som man ser inom den här sektorn så tycker jag absolut att man ska söka stöd. Det gör att man kan fokusera och lägga tid på att realisera det. Att inte stanna vid en idé utan att det verkligen kommer ut och får testas. Har du också lösningen på ett problem? Sök pengarna och var med i utvecklingen. Läs mer på landsbygdsnätverket.se/EIP.